måla går rätt så bra. Eller vi är inte färdiga, vi har hela baksidan kvar och ses och gav. Vi är halvvägs klara. Och ja, sen ska vi väl åka bada. Och då ska jag pröva mitt nya undervattenspåse till denna kamera. Ändå. Jobba då! Varför piper du? Skulle uppdatera den innan jag gick upp i skyliften och flög. Men nu så fuckade uppdateringen sig och nu har den stått och pipit där sen dess. Och nu försöker jag igen så jag får bara så att det går.